East Coast. Tjena samman, Simon här och välkomna till en fråga och svar. Yes, nej men det var faktiskt, tror jag, 2-3 veckor sedan jag gjorde senaste fråga och svar-videon. Så ja, faktiskt ganska länge sedan för en gångs skull. Ja, om ni inte vet vad serien går ut på så är det helt enkelt att jag svarar på några frågor, lite sådär många jag känner för. Och förhoppningsvis lär jag känna er lite bättre och ni lär känna mig lite bättre framförallt. Så kom ihåg att om ni vill se mer frågor och svar, gilla videon. Nu har vi 1000 likes på videon, kommer jag göra ny fråga och svar. Så gilla videon, så får jag 1000 likes så blir jag ny fråga och svar direkt. Så ja, men nu tycker jag att vi hoppar direkt in på det. Kom ihåg att om ni vill ställa frågor i kommentarsfältet som gäller bara att kommentera. Fråga 1, vad valde du för språk i skolan? Till exempel franska, tyska eller spanska? Jag valde tyska i, eller ja, när jag hade språk. Jag går ju teknikprogrammet nu på gymnasiet och här har vi inga språk. Så när jag gick i 16, 17, 18, 9 så läste jag tyska och det är någonting som inte var så kul. Vart köpte du dina gamingglasögon? Jag är inte sponsrad av Inet, men det är där jag köpte dem. Inet.se. Kan du trycka upp en bratwurst i halsen och dö? Nej. Simon, vad är sorgligast? Du blir hackad på Steam eller du dör på CS? Alltså det här är väl ganska självklart vad som är sorgligast. Om du dör en enda gång på CS, eller att hela ditt Steam försvinner. Då tror jag nog att man hellre dör en gång på CS, än att hela en Steam försvinner för alltid, och, eller för alltid företag. Ja, alltså valet är ganska enkelt faktiskt. Steam, där har jag alla spel, inte bara CS. Kommer du på Dreamhack Winter 2014? Yes, jag har ingen bordsplats dock, utan jag kommer komma dit över dagen, träffa er, jag kommer göra alltså någon speciell tid då jag står på ett speciellt ställe, så jag kommer lägga upp på kanalen så ni kan gå dit, så kommer jag stå där då och signera eller ja, lite vad ni vill. Sen kommer jag även stå i, förhoppningsvis kommer Splay Gaming ha en fanzone där jag också kommer stå och signera om ni vill träffa mig, prata med mig lite snabbt och få en autograf om ni vill ha det, få någonting signerat, till exempel en tröja. Ja, vi har fått allt möjligt att signera musmattor och headset och allting. Så ja, jag kommer på Dreamhack för att träffa er och filma en video, men ingen bordsplats till Winter. Vi får se till Summer. Nu börjar du ta väl hand om din kanal igen, skrev Jennifer Hartman. Tack så grymt mycket, alltså det är varmt verkligen, för jag har faktiskt strävat efter att få mycket bättre på min bättre kvalitet på min kanal på framförallt höstlovet. Den här kommentaren är dock 3 veckor gammal, men ja, det var väl bra om att jag hade börjat redan då, för jag kände att min kanal bara så därför så tog jag tag i den och verkligen ville, jag ville få ut motivationen till YouTube igen, och det har jag verkligen fått, speciellt med det nya hemliga projektet som jag tyvärr inte kan prata om just nu, men det kommer att bli fett. Det var faktiskt alla frågor vi hade idag. Jag valde att inte göra en så lång fråga och svar video för att jag måste gå och lägga mig nu, räknat matte jättelänge nu och är riktigt trött faktiskt, men jag hoppas att den blev väldigt entertaining, som man säger. Det fanns inte så jättemånga bra frågor på förra fråga och svar-videon heller, utan det var väldigt många som jag redan har svarat på i föregående fråga och svar-videos. Visserligen kan det vara bra att repetera ibland, men har ni någon riktigt bra intressant fråga som kan vara lite annorlunda eller så, ingen skulle du råna McDonalds med en gaffeltryck, utan en riktigt intressant fråga, för det är kul, så skriv dem i kommentarerna så ska jag kolla in till nästa fråga och svar. Men det här var faktiskt allting för episod 15, så ni får det riktigt bra. Så ses vi i nästa episod, eller nästa video till och med. Ha det bra och hej!